Några korta närspelsslag innebär ju att jag ofta höjer kravet på mig själv lite grann. Alltså jag ligger så nära in, jag ligger så nära flaggan. Jag borde kunna få den där bollen ganska nära. Vi tittar också ofta på våra proffs och riktigt duktiga golfare för att se hur de gör i de här lägena. Och många gånger väljer vi svårare alternativ. Jag har många gånger fått frågan när det gäller klubbval i det här läget framförallt att höra att ja, men man får inte använda en 60-gradig wedge eller en 56-gradig wedge eftersom de är alldeles för svåra för medelgolfaren. Och jag skulle inte hålla med om att en klubba är för svår att använda. Det jag däremot kan tycka är att många gånger kan ett slag vi väljer vara för svårt att genomföra. Och det jag menar är skillnaden där är att om jag ställer mig med min 56-gradig wedge här och ska slå det slaget om 10 meter jag har till flaggan så krävs ett ganska perfekt slag både när det gäller bollträff, fart, riktning och allt det här för att resultatet ska bli riktigt bra. Medan som jag ställer mig med min järnnäs som jag har i högerhanden här istället så behöver inte jag träffa bollen perfekt. Jag behöver inte göra allting 100% för att ändå ha ett helt okej alternativ eller sådana resultat där borta. Och på så vis kan det här ge mig lite mer av en buffert medan det här ger mig lite mer av ett orosmoment skulle jag kalla det. Så det handlar inte så mycket om att inte kunna använda klubborna. Jag tror mer det handlar om vilket kommer lyckas med oftare. Därför när jag ligger nära green, när jag har mycket green att jobba med eller om jag inte har någonting i vägen mellan mig och green, då kommer jag själv välja en klubba med mindre loft och med lite längre skaft. Eftersom det innebär att jag kan rulla bollen lite mer. Jag inte behöver alls lika mycket, eller snarare jag skapar mig själv mycket större felmarginal. Om jag använder min järn 9, vilket råkar vara min favoritklubba, eller om jag använder en järn 7 eller till och med ibland hybriden, beror helt och hållet på banan jag spelar. Alltså som det är här just nu, ganska hårt i marken, ganska bra med rull, då brukar järnian få komma fram ganska mycket. Men däremot om det skulle vara så att det rullar lite sämre, lite mjukare, jag behöver mer fart och hjälp framåt. Precis som i vilket annat slag som helst skulle jag då välja en lite längre klubba med lite mindre loft där nere så jag inte behöver ta i riktigt så mycket. Så det är återigen alltid läget som kommer att få avgöra oavsett vilken klubba jag väljer. Men för att visa teknikgrunderna här så kommer jag välja min järn 9. Den passar ganska perfekt för slaget jag försöker slå. Så jag väljer den här klubban för att visa grunderna i vad det är jag vill genomföra. Alltså jag vill slå ett slag som rullar lite mer, flyger lite mindre och på så vis skapar kontroll i mitt närspel. Därigenom kommer jag anpassa min uppställning och mitt genomförande efter vad jag vill göra med allt det här såklart. Istället för att ställa mig här och helt enkelt försöka slå ett fullt golfslag kommer jag alltså då påverka min uppställning och påverka mina grunder för slaget jag vill slå. Jag kommer fortfarande hålla en klubban likadant, men det är väl ungefär den likheten som jag har. När det gäller greppet till exempel så kan jag alltid rekommendera golfare att greppa ner lite grann, även om det är mer av en preferens där vi känner att vi har mer kontroll. Men det jag verkligen vill komma åt är ju en uppställning som helt enkelt berättar, skulle vi kunna säga, för min kropp vad det är jag vill ska hända och ske. Och vad är det jag menar med det? Jo, att om jag står brett, om jag står lika långt ifrån bollen som jag brukar, då tänker jag gärna golfsving. Medan jag vill ju faktiskt här tänka närspelslag. Så det jag kommer göra, eller ställa mig lite smalare. Jag brukar säga på de här kortare slagen, ungefär ett klubbhuvud mellan fötterna. Jag kommer ha bollen fortfarande mitt emellan fötterna. Jag är fortfarande lite lätt böjda i benen. Jag är lite framåtlutad. Och jag vill också luta mig lite fram över mitt främre ben. Så att inte nog för att jag lutar mig fram över bollen. Jag lutar mig också på vänster fot för mig som högerspelare. Jag tror du till och med kan se på mig. När jag väl står uppställd i ett sånt här slag så favoriserar jag främre benet så pass mycket att jag tror du ser att hela jag lutar framåt. Här har vi också en del i det. Jag lutar mig alltså hela jag framåt. Inte bara så att jag skjuter över vikten till exempel, utan så att hela jag lutar. Mitt mål är sedan att bibehålla vikten där framme under hela slaget. För att hjälpa till att kontrollera den lägsta punkten. Alltså hur jag träffar bollen. På ett så vis kontrollera hela mitt slag helt enkelt. Så härifrån. Ungefär en klubba mellan fötterna. Vikten framåt. Som du ser när hela jag flyttar min vikt framåt, då kommer också greppändan med. Så vi får lite skaftslut. Jag bibehåller vikten där framme under hela slaget. Och jag har en ganska bra kontroll på träffen här nere. Och det är så jag förbereder mig rent uppställningsmässigt eller rent grundmässigt för att slå de här slagen. För jag tror du ser den skillnaden ganska tydligt från när jag hade slagit min vanliga järnia till det som blir mitt närspelslag här nere. Där jag känner att jag har mycket mer kontroll och mycket lättare att genomföra det här lilla kontrollerade slaget. För att göra just vad jag vill. Ha kontroll och därifrån kunna jobba med längdkänsla och allt det här andra. Men det är ju samma sak att byter jag till ett
en mer loftad klubba eller om jag hade slagit en mindre loftad klubba, hade jag egentligen gjort på exakt samma sätt. Alltså jag hade stött upp mig med bollen mitt emellan fötterna, jag hade lutat mig framåt. Jag vet att jag har mer loft på klubban, ett kortare skaft, och det kommer självklart också påverka vad som händer med bollen. Så du kommer se på mig nu, att för att slå min boll lika långt, men då behöver jag en längre rörelse, mera kraft i bollen, och bollen kommer bete sig väldigt annorlunda. Utöver att jag behöver vara medveten om det, så är egentligen genomförandet väldigt, väldigt likt. Så även om jag tar ett smal stans, bollen mitt emellan, vikten framåt, så kommer jag vara tvungen att ha lite mer fart i klubban. Och på så vis skapa slaget som jag vill. Inget av dem är rätt eller fel, återigen. Personligen när jag står uppställd med en 56-graders wedge härifrån, så är jag lite osäker, och därav kommer inte jag välja den när jag är ute och spelar. Men genomförandemässigt är det väldigt, väldigt likt. Det är mer bara kraften som krävs som kommer förändras. Och det är också de här grunderna du kommer känna igen genom alla slag vi slår. Alltså en lite annorlunda, mer anpassad uppställning, och därigenom också ett sätt att säga till mig själv att okay, nu är det ett annat slag, nu är det det här jag är ute efter. Och det tycker jag är väldigt viktigt att uppnå, att skilja på de olika slagen jag vill slå, precis som jag skiljer till exempel en driver mot en järnsjua och så vidare. Jag kan naturligtvis också leka lite grann med bollplaceringen, men jag flyttar den lite bak eller lite framåt, kan jag göra det. Kommer att förändra bollflykten lite grann, men det handlar ju mer om att hitta ett ställe där vi är väldigt nöjda och känner att ah, men det här klarar jag, det här känns bra, det här är min grej liksom. Så återigen, smalare mellan fötterna, behöver inte vara exakt, men smalare än vad vi är vana vid ett fullt slag såklart. Bollen mitt emellan, klubban vid bollen, lutar fram på det främre benet. Som sagt, nu har jag lite mer loftad klubba, då behöver jag lite mer fart. Men fortfarande en lugn och fin rörelse härifrån. För att kontrollera våra närspelslag. Så där skapar vi också en bra grund för en bra utförande av ett närspelslag. Grepp, uppställning, det är det vi alltid börjar med. Och som sagt, du kommer troligtvis känna igen den här röda tråden genom alla slag vi slår runt linjerna. Jag hör jättegärna vad du tycker och tänker om det jag gör här på mspgolf.se. Och som sagt, temat för de närmaste veckorna är vårt närspel, så berätta gärna i kommentarerna här under vad du skulle vilja ha hjälp med i ditt närspel för den här säsongen. Så länge, för tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.